varför tog du på dig det här jobbet? Många säger till mig, den där killen, han har erkänt, lås in honom, kasta bort nyckeln. Men så kan man väl inte tänka? Mm, nej, så kan man ju inte tänka. Det är ju man skulle kunna vända på det och säga att det är ett uppdrag som man skulle kunna vara stolt över att man fick då. Och jag är ju försvarsadvokat, och i grunden ligger då en nyfikenhet på människor och att uppfylla min roll som försvarare. Så att jag tyckte inte det var så svårt. Vad är det du gör i din roll som försvarare här? Alltså ska du verkligen försvara dem då han har begått? Nej, verkligen inte. Det är ju en fråga som jag egentligen aldrig tidigare har fått. Jag har ju biträtt människor som har gjort förfärliga saker och tidigare aldrig anklagats för att ha samma åsikter som mina klienter, och det har jag inte här heller, utan här handlar det om att sköta ett uppdrag som försvarare. Varför är det så viktigt att han får en bra försvarare då? Ja, tack att jag är en bra försvarare. Det viktiga är ju att vi visar att vi är ett rättssäkert land och att vi kan hantera rättegångar på ett rättssäkert sätt även när det förekommer ett stort intresse. Vad har han erkänt? Han har erkänt terroristbrott och försök till terroristbrott och framkallande av fara för annan. Och det innebär att han har erkänt att det är han som har kört bilen. Han har erkänt att han har gjort det i syfte att försöka förhindra Sverige att delta i koalitionen mot IS. Därav terror, så att säga, att han vidgår terrorbrottet. Och också uppsåtet, så att säga, att göra det. Och det innebär att han också erkänner mord och försök till mord. Anser han att han har uppnått sitt syfte? Det är också en fråga som han ska få besvara själv, för att den är mer komplicerad än vad den låter vid första andetaget. Hur har han agerat i förhören? Han har medverkat. Förhören är ungefär 600 sidor. Och så vitt jag kan bedöma så har han så gott han har kunnat svarat på de frågor som han har fått. Har han liksom förändrats under den här långa förhörsperioden? Att han berättat mer eller blivit mer frimodig, eller kan du ge oss någon bild av honom? Han har förändrats på det sätt som nästan alla jag har träffat på gör som har suttit häktade så länge. Det påverkar en själv. Vem ville han skada, alltså rent fysiskt? Om man kör en lastbil nerför Drottninggatan, då slår man ju ganska blint. Mm, men det riktar sig mot Sverige. Egentligen meningen gör det ju det, förstås. Ville han dö? Nej, man räknade med det i alla fall. Och sen vad han ville, det ska han få berätta själv, men han räknade med att göra det. I psykologutredningen om honom så sägs det ibland att man tror, psykologen tror att han så att säga påverkats mer av sina motgångar i livet än vad han kanske själv anser. Vad tror du om det? Jag ska inte kommentera det, men jag skulle möjligen kunna säga att jag tror att den psykologutredningen var lite för tidigt genomförd. Kanske finns det skäl att påkalla en ny sån när man har bättre kunskap om hela utredningen. Det brukar vara det. Varför det? För att om man till exempel ska spekulera på det sätt som psykologen gjorde här, så är det kanske bättre att ha kunskap om allting han har sagt. Hur ser hans kontakter med IS, Islamiska staten, ut? Det ska han få berätta själv. Men han har haft sådana, eller? Det ska han få berätta själv. Varför vill du inte gå in på det? Därför, precis som jag har sagt då, av faktiskt rättssäkerhetsskäl, så är det inte jag som ska sammanfatta hur han har tänkt eller vad han har haft motiv bakom sin gärning. För risken är att det blir fel. Det är hans tankar som ska redovisas. Som avslutning, varför vill han inte ha tidsbestämt straff om han erkänner terrorbrott? Eller varför vill han ha tidsbestämt straff och inte livstid? Om man erkänner terrorbrott så får man räkna med livstid nästan. Ja, det är en annan sak vad man får räkna med. Men jag har nog nästan aldrig träffat någon som vill ha livstidsstraff. Nästan aldrig någon gång har det hänt. Det är mer en mänsklig fråga. Så är det.